Just det, vill du veta min favoritartist är? Det heter... Ja, det gör ni inte. Kan alla gå till vad var det? Va? Vad din favorit? Vem var artist? Han heter Jason Chan. Det är alla de grunna placemakerna och Carlgren Dragon. Han har inte gjort Alexi-korten. Vad för något? Alexis. Han som har gjort Garruk. Ja. Och ja, men jag menar Gideon. Han gjorde ju Mindscoop då. Men vad är 100? Vad ska du ha, tror du? Jag tänkte sticka över och beställa lite check. Gör det. Kör. Är det tomt? Dessa Collector Fastback. Är det tomt va? Kan man köpa dem? Ja. Det är ganska coolt, vi behöver ett varsin att lägga in. Kör. Mm. Det finns ju bara en röst man måste ha. Det är en chosen one. Ropa efter mig. Eftersom en korga finns i en röst. Så. Inte. Kör. Niklas, kör inte tillräckligt långt fram. Ja, dåligt. Oh, jävlar, vad händer nu? Jag kommer att fråga denna. Helt plötsligt ser jag 4 sätter kort på handsplan och 3. Ta grämmen också. Synka. Wayne. Perfekt. Kör. Ja, du kommer få den där. Ja, jag vet. Jag drar så jävla dåligt. Pratar med dig så länge. Ja, just det. Fan. Båda två faktiskt. Oj, jävlar. Samtidigt nästan. Oj, alltså då är det svårt. Ja. När man så här, vad ska jag säga? Ja. Har du med Cedric? Kör. Va? Har du med Cedric? Är det här? Ja. Jag är först. Jag är först. Jag är först.
kör. Jag tror att det finns, men... Nej, lugnt.